Hej vloggen, torsdag morgon är på Arlanda flygplats, är på väg till Skellefteå. Varför? För att det är många intressanta grejer kommer att hända där. Först och främst ska vi möta läkare här i Skellefteå som gör kliniska prövningar med Innofer. Jag hoppas att Innofer kommer att bli mycket, mycket uppskattad produkt i Norden och kommer att säljas bra också. Det var mycket intressant, mycket givande möte med läkare. Järnsuccinat Innofer har speciella egenskaper och det finns ett stort potential för det läkemedlet. Marknaden är också stort, så vi får se hur det kommer att utvecklas. Och dagen är inte slut. Vi kommer att titta på matchen Skellefteå mot Djurgården. Idag kommer jag att heja på Skellefteå såklart.